Tomten är kidnappad och julen är i fara. Varför spottar han ut boxhandskar? Spåren leder mot en hemlig organisation som kallar sig Gallus Gallus. René beger sig till deras gode vän herr Stigson för att få hjälp. Guld! Men ens bästa vän kan visa sig vara ens värsta fiende. Är du säker på att det är en leksaksmaskin? För om det är en vänsterboxhandskemaskin så fungerar den ju. Vänta! Nisse! Nej, inte du Nisse, utan du. Testa nu. Tågbana. Samma igen. Åh ja, lite skillnad är det ju. Det är en högerboxhandske. Vem köpte du maskinen av du? Claes Lager och René. Ja, det är de som är ute och letar efter tomtefar. Det blir aldrig någon jul mer. Snälla, inte mer gröt. Jag klarar det inte. René är ingenstans i lägenheten. Jag har letat precis överallt, till och med i kylen. Var kan hon vara? Hon dyker väl upp? Dyker upp? Något kan ha hänt henne, Claes. Någon kan ha kidnappat henne. Vem skulle kidnappa René? Ja, men till exempel de som har kidnappat tomten. Eller de som vill åt hennes uppfinningar. Eller kanske en elak ekorre. Okej. Ja. Vi skriver ner alla ledtrådar vi har. Ja. Med min guldpenna. Ja. Gjord av... Sådär, då var listan klar. Okej, vad står det? Det är mystiskt att René är försvunnen. Det är allt vi har. Ja. Nu ska jag gå och pudra snoppen. Jag lägger guldpennan där. Du får absolut inte röra den. Nej. Thank you.
absolut inte fick hända. Kom. Kom till Lager, lilla pennan. Kom till Lager. Vad är du, Penn? Kom fram, pennan. Aj, aj, aj. Det här är inte bra. Lager? Lager? Alltså, Claes, jag har nästan inte gjort någonting. Alltså, jag har nästan inte... Jag får pennan. Okej, du kan ta den. Vad har du gjort med min guldpenna? Den har visst gått sönder lite. Min guldpenna, min guldpenna! Det verkar som färgen har lossnat lite. Min guldfärg! Min guldfärg? Ja. Är den inte gjord av äkta guld? Pennor i massivt guld brukar inte vara gjorda av plast, va? Nej. Och de brukar inte ha en sån här avlyssningsmikrofon i sig, va? Eller en sån här tuppsymbol, va? Det är samma symbol som på ringen, va? Ja. Jag fick den här pennan av herr Stigson, va? Ja. Förstår du vad det här innebär, Lager? Nej. Va? Nej. Herr Stigson är med i Gallus Gallus! Oj. Va? Ni kommer få så mycket skäll av Toppentuppen. Men du, vi vet ju vad Claes och Lager är. Lägenheten! Fast det känns inte bra det här. Fast är det ner? Hallå, det är Lager. Hej, det är jag. Pavlo, det är ner. Det var bra att du ringer, för vi har varit lite oroliga här för att du är i fara. Det är jag också. Du får prata lite, jag hör inte. Det är jag också. Vad är det du är också? Kom hit! Kom hit, kom hit, kom hit! Vad säger hon? Det var någonting om fara som var det... Som var det fara, sen sa hon... Hon är kidnappad! Gallus Gallus har tillfångatagit henne! Claes, vi måste rädda henne! Ja. Nej, det låter ju livsfarligt! Ring polisen! Ring polischefen!
Du har kommit till polischefen. Jag kan inte svara just nu eftersom jag är extremt upptagen med att fånga tjuvar. Ring igen imorgon. Claes, vi måste rädda henne. Okej. Okay. Ja. Men du får göra allt som är farligt. Okej. Okay. Det är bråttom, Rasha! Ringa ner och fråga var hon är någonstans. Bilen är inte kvar. De har stuckit. Fjädrar också. Säg att vi är på väg. Ja. Säg att du ska vänta där hon är. Ja. Och säg att jag avslöjat att direktören inte kidnappade tomten. Ja. Men säg inget om pennan. Nej. Ring då! Ja. Ring! Var det en i lager? Va? Vad säger du? Vad vill du? Jag har faktiskt tappat tomten och så ska jag inte säga någonting om den här pinnan. Vad är senare, Lager? Jag är i Gallus högkvarter. Kom hit och hjälp mig! Det kan vi tyvärr inte tillåta. Hur ska det gå för René? Är hoppet ute att rädda julen? Och vad håller Claes och Lage på med? Svaren får du kanske i morgondagens avsnitt av Skägget i brevlådan.